Hej och varmt välkommen till mig. Jag heter Sol-Karina och jag arbetar som andlig lärare och inspiratör i Sverige. Jag använder mig av det som vi brukar kalla fantasi för att nå en djupare kunskap om mig själv och se vem jag är. Så det är därför som jag i förra avsnittet pratade om att det finns ingen fantasi, allt är verklighet. Och när man kan börja se att allt är verklighet, då kommer allting att få en plats också där det hör hemma. I Sannessensutbildning så kallar jag dem för stjärnänglar. Men man skulle också kunna kalla dem för stjärnfödd. För det är faktiskt samma sak. För när vi blir uppvaknade till medvetandets fjärde nivå, vilket vi är på nu, då kommer människor bli mer och mer medvetna om att det finns mer kosmiska varelser i vårat stora kosmos. Och det är inte bara vi som finns här. Och det är inte bara andliga guider som finns här. Utan det finns otroligt mycket olika civilisationer. Och det här gör också att vi någonstans måste se vad vi själva passar in och hör hemma, så att säga. Och det viktiga i den här personliga utvecklingen är att se vilka bindningar man har. Vad man känner sig dragen till. Och sen när man har sett vad man känner sig dragen till så är det viktigt att man glömmer vad man har lärt, brukar man säga. Och det innebär att vi ska inte bli det här som vi känner oss dragna till. Utan vi ska se att det här, det som vi känner oss dragna till, är en del av våran livsväg som vi går på. Det finns kunskap, egenskaper i det som vi attraheras av. Och de egenskaperna ska vi använda oss av för att hitta oss själva, bli oss själva och se oss själva utan fantasi, var det jag skulle säga. Och på så sätt så lever vi på ett vis i många parallella världar samtidigt, därför att vi är dimensionella varelser. Vi är alla stjärnstoft, det är inte bara en eller annan eller några få som är det, alla människor är det. Och inom oss har vi kunskapen som faktiskt finns i en hel stjärnas medvetenhet. Stjärnänglarna som jag kallar oss för då, som är uppvaknade, som har förstått vårt ursprung och som inte har bindningar till att vi känner att jag kommer härifrån eller därifrån, utan förstår att vi är en del av allting. De kallar jag för stjärnänglar. Och därför tänkte jag berätta lite mer om stjärnänglarna och hur jag kom fram till den som jag är idag. Stjärnänglarna är alltid kopplade till en högre medvetenhet. Så därför har du det inom dig, du också. Alla har det. Och vi kan alltid jobba med vår medvetenhet så den blir högre och högre. Eller expandera den mer och mer. Vi är sammankopplade med flera verkligheter eller dimensioner samtidigt. Vissa människor kommer att ha mer stjärnstoft inom sig som de är uppbyggda av. Och det gör också att de kanske arbetar mer med de universella och galaktiska medvetandena och kunskaperna och uppvaknandet där. Vår änglakropp är så stor, alltså vår ljuskropp, att den inte bara omsluter det som finns på jorden utan även det som finns i större metafysiska sammanhang. Stjärnänglar, om du är en utpräglad stjärnängel, då känner du dig ofta kanske inte hemma på jorden. Du tittar ständigt mot skyn och längtar hem till stjärnorna. Stjärnstoft är en vibration som får stjärnänglar att göra det. Det är liksom en inre drivkraft som drar stjärnängeln framåt. Shambhala är en av flera esoteriska samlingsplatser för stjärnänglar. Här får de sina uppdrag. Det riktiga Shambhala finns inte manifesterat fysiskt förstås. Utan i Indien har de till exempel byggt ett mini-Shambhala som liknar det större. Och det är ett ganska typiskt sätt för människan att försöka återskapa i lägre dimensioner det som finns i de högre. På det esoteriska Shambhala samlas människor från alla möjliga galaxer och planeter ute i kosmos. Tillsammans arbetar man i själsgrupper med den större kosmiska planen. De människor som hör hemma här arbetar i det stora himmelska nätverket. Och de är ofta ganska ensamma i sina uppdrag. Det är inte ovanligt att man inte känner samhörighet till exempel med sin familj som man är född i. Även om man gör det och tar man beslut som blir lite annorlunda än familjens traditioner.
En som är stjärnfödd står, och medveten uppvaknad stjärnfödd ska jag måste jag säga, för att det handlar om att vara medveten om alla de här samhörigheterna man har. De står lite med fötterna i två världar. Genom att internet har kommit in i samhället så kan de här människorna samlas och mötas på ett helt annat sätt än vad de har kunnat förut. Och det gör också att utvecklingen går snabbare på jorden jämfört med hur det var förr. Alla som är stjärnfödda har en stark drivkraft inom sig. De vet inte alltid vad det är, men drivkraften drar dem framåt. De har en stark kontakt med sitt uppdrag på jorden och kosmos. Ofta har de varit inkarnerade på andra planeter och i andra stjärnsystem. Det är de själstrålarna de har med sig. Deras uppdrag är starkt inom dem och de måste liksom bara följa den där dragningskraften. Även om de inte kan se och veta sitt uppdrag så håller de stjärnfödda ofta en stark kontakt med sitt uppdrag inom sig. Och de är ofta pionjärer. Tittar du på pionjärer i historien så är det dit de stjärnfödda hör. Och jag brukar säga att de som lyssnar på det här och de som går mina kurser, de är uppvaknade stjärnfödda. För de vet att det är dags att väcka den sovande kunskapen. De här människorna är precis som den heliga graalen, där man har en vision inom sig som man sedan inte kan släppa taget om. Min erfarenhet är att vi får många små visioner som hela tiden leder oss framåt och gör att sökandet inte upphör. Det som är med ett sökande, det är ungefär som ett sökande efter den heliga graalen. Det slutar med att vi får insikter om att allt vi behöver och det allra, allra heligaste, det har vi hela tiden burit inom oss själva. Och det är en insikt man får efter att ha sökt och letat utanför sig själv och mött världen. Mina egna minnen från Shamballa var innan jag gick in i den här kroppen, så satt jag vid ett bord tillsammans med sex andra varelser. Vi satt och diskuterade vem som skulle gå in i den här kroppen som jag har. Idag tror jag ju förstås inte på tidigare liv, utan jag har ett helt annat sätt att se på det. Men jag är du och du är jag, så är det. Jag var angelägen om att få vara den som gick ner i den fysiska kroppen på jorden. Det kommer att bli ett hårt liv, sa de. Och de påminner mig också om att jag inte kommer att ha hela samtalet och meningen medvetet med mig. Utan i det ögonblick jag föds så kommer jag bara att minnas fragment. När vi föds ner på jorden i en fysisk kropp har vi själstrålar med från högre dimensioners kunskap. Och det som händer när vi föds är att det kan skapas ett trauma, eftersom vi bara får fragment av den kunskapen som vi egentligen skulle få tillgång till med oss. Det är som att trycka in en elefant i en tändsticksask, brukar jag säga. Vi har så mycket mer och vi är så mycket mer än en fysisk kropp. Och det skapar oftast trauma när vi föds som gör att vi glömmer vilka vi är. Genom olika händelser kom jag till Indien i januari 2015 och när jag kom till templet för första gången så blev jag förskräckt. För jag kände igen det när jag såg det. Det var som att komma hem. Det är känslan inombords att komma hem. Det var ju förstås inte templet i Indien jag kom ifrån. Och de hade byggt templet genom minnen från det riktiga Shamballa. Det som var spännande var att i Indien kom människor från hela världen för att arbeta med vibrationshöjningar hos sig själva och sen ta med det hem till sina hemländer. På det riktiga Shamballa, brukar jag säga, som finns på det esoteriska planet, ett plan som är dolt för oss, samlas människor från massa olika civilisationer runt om i kosmos för att planera insatser och inkarnationer på olika platser för att hjälpa och stödja den kosmiska planen. Shamballa i Indien är en återspegling i mindre format, men bara en återspegling. Jag är aldrig orolig för hur det ska gå för världen. För jag vet att världen är i balans. Även om vi inte ser det när vi ser på tv och nyheter. Det finns flera esoteriska centrum. Shamballa som ligger på ett esoteriskt plan är bara en av de troligtvis väldigt många samlingsplatser som finns. Parallellt med jorden och i andra dimensioner. Det kan ju vara så att du kommer från någon annan av de här platserna. Och det finns då i ditt minne. Som stjärnfödd har du ofta uppdrag från de här platserna som en del av ditt jordiska uppdrag.
Och vill du lära dig mer om Shamballa så ska du gå min utbildning till i Shamballas ljus. Som är en 2 dagars utbildning där du får lära dig att gå till Shamballa och faktiskt vandra omkring i den här dimensionen. En dimension som inte har polariteter. När jag kom till Indien första gången kunde jag checka av mitt minne från Shamballa. Och det var verkligen att, liksom att det var verkligt genom att uppleva det fysiskt. Och det är därför vi behöver göra vissa saker i livet. Vi måste få det här fysiska uppvaknandet. Och det gjorde att jag fick en vibrationshöjning som i sin tur gjorde att jag kunde höja mig ytterligare och se mer av den kosmiska planen som jag har och som jag ingår i. Efter min sista resa till Indien i oktober samma år så var bilden både klar och tydlig för mig. Och idag känner inte jag något som helst behov av att återvända till den platsen. Och platsen har också förändrats. För jag tycker att den platsen har lite för mycket materialism kring sig. Jag är inte så jätteförtjust i det avgudadyrkandet som de har och som de håller på med på just den platsen. Men jag tror att vi ska skapa platser som Indien överallt på jorden istället för att skapa dem på en plats så att säga. Så du kan skapa ditt Shamballa där du bor i ditt hem. Och det är det jag lär dig på Shamballas ljuskursen. Det är viktigt att kunskapen och energierna kommer fler människor till del tycker jag. Annars blir det lätt hierarkiska system dit några få kan åka. Och vi ska ju bygga nätverk. Här där vi är ju på den plats på jorden där vi är av en anledning. Vi ska ju inte resa till en annan del av jorden för att bygga nätverk där. Men vi ska skapa dem från vår plats här och ut i världen. Vi ska skapa fler platser på jorden med höga vibrationer. Dit människor kan komma och vara och stämma in sig på energierna. Och tillgången till internet gör att vi kan skapa de här nätverken utan att behöva resa idag. Helt fantastiskt. Och det blir då ett jättenätverk över hela jorden. Och då kan vi med tiden få en transformation till en högre medvetenhet, till ett högre medvetenhetstillstånd och energier, högre energier. När jag var inne i januari 2015 sa templet till mig att de måste börja bjuda in ledare från hela världen för att samtala i templet. Och det kändes oerhört viktigt. Det är en av mina uppgifter, sa templet i Indien. Jag kände inte att jag hade mod att berätta det i januari. Jag tyckte att jag talade om att jag visste att templet var en kopia av Shamballa. Och när jag återvände till Indien i oktober 2015 sa jag det till en av nunnorna. Hon blev tyst, tittade på mig en lång stund. Och sen sa hon bara, ja ja, det kommer. Men vet du, jag tror inte att det gör det. Tyvärr tror jag att templet i Indien kommer att vara för indierna och inte för resten av världen i framtiden. Att få världsledare att prata mer och de som styr världen att mötas på kraftplatser ser jag som faktiskt jätteviktigt. FN-skrapan räcker inte. Den återspeglar inte den högre kosmiska visionen. Inte så länge en massa länder har vetorätt där. Men hur den är med det så var jag klar med Indien och det var det viktiga. Jag är övertygad att nya kraftplatser kommer att uppenbara sig i framtiden och framtidens ledare kommer att förstå vikten av att vara på dem när de samtalar. När jag var i Indien sista gången fick jag en stark kontakt med mitt högre jag som tog mig i handen och sa vi är klara här, nu ska vi högre. Och sen tog mitt högre jag med mig till en annan plats som jag säkert får tillfälle att berätta om någon annan gång. Och det är utbildningen i den här ljusutbildningen bland annat som jag startar upp 2023 då, runt om i Sverige. Och den är fysisk, helt fysisk. Det jag just nu kommer att fortsätta med det är mitt arbete med mitt högre jag och visdomens vita ljus som jag fick av mitt högre jag i början på 90-talet. Och det är det hela den här ljusutbildningen handlar om. Ceremonier och fokus på ljus och att vara i det här flödet och att kliva ur de här polära världarna och förstå vad det är och hur man befriar sig från dem. Det tycker jag är viktigt. Jag har många andra minnen från andra civilisationer som följt mig sedan jag var barn. Fördelen med att mycket alltid funnits klart i mitt minne är att jag inte behövt väcka upp så mycket.
Det har liksom redan funnits där. Och jag tror att när du börjar aktivera dina minnen så kommer också ditt liv att få en röd tråd. Och du kommer också att upptäcka att minnena redan finns där. Jag minns till exempel världar av kristaller och ljus. Och det har fått mig att söka ljus och använda mig mycket av kristallernas energi. Jag minns också hur jag var med och planterade de första kristallerna i jorden som så småningom skulle göra jorden beboelig. Ja, det låter knasigt, men det är ett minne som jag tar på allvar. Vår jord är skapad av andra varelser och vi människor tillsammans med mycket annat som finns är implanterat. Mitt minne består i att jag ser mig själv som en person som är 3 meter lång. Och jag har det tredje ögat aktiverat i pannan. Jag står inuti i mitten av vår fysiska jord och faktiskt stoppar in kristaller i jorden. Det är ju antagligen en symbolisk bild för att de här kolen som vi är skapade utav så småningom blir kristaller. Och att vi är kristallina. Det här är början på jorden och det universum som jorden tillhör. Jag var en person från den gamla rasen och jag har också minnen från Lemuria där man levde i harmoni med de kosmiska och jordiska nätverken. Och även det har jag gjort en podd om. Där på Lemuria förstod man kraften i att använda sig av meridianer och jordens linjer i kombination med det kosmiska. Man kan se det här återspegla sig i gamla kulturer hos syd- och nordamerikanska indianer, i de gamla samiska traditionerna som hade en väldigt nära relation till naturen. Den här kunskapen fanns på Lemuria och hos människorna på Lemuria. I den femte dimensionen kommer vi att återskapa den lemuriska kunskapen fast med en högre medvetenhet. I en annan sekvens ser jag mig själv tillsammans med många människor bo i jordens mitt. Och där finns ett femdimensionellt folk som bor och verkar även i denna dag. Och när jag var barn då visste jag att det fanns en ingång till jordens mitt från Nordpolen. Det finns fortfarande där, men bär vi för tung energi kan vi inte passera den portalen. Jag reste mycket som barn till jordens mitt. Och 2016 då träffade jag faktiskt en man som sa sig härstamma i rakt nedstigande led från Nefertiti och Akneton. Han var från Egypten och han sa att jorden är platt. Han menar att Atlantis ligger vid Nordpolen och att ingången och utgången ur den kupol vi befinner oss i finns i Nordpolen. Jag tyckte det var oerhört intressant eftersom det inte finns någon fantasi i min värld utan allting är verklighet. Dessutom minns jag mycket av det han berättade själv. Jag har egna minnen. Det är nog så att det finns många olika dimensioner och desto mer vi växer som människor kan vi besöka och uppleva dem alla. För mig är det Lemuria som finns på Nordpolen och på Sydpolen som Atlantis finns i min verklighet. Vi kan inte besöka de här platserna i jordens mitt utan att lätt fastna i den tyngre energi som också finns strax under jordens yta. Det är viktigt att använda rätt ingångar när man går neråt i jorden eftersom det finns väldigt tung och mörk energi under jordens yta. Och den behöver vi inte komma i kontakt med. Ingångar, portaler och tankens kraft blir väldigt viktigt för att förstå att vi kan göra de här resorna till jordens mitt och hur vi gör dem. Jag har oftast sådana här workshoppar en kväll där jag tar människor med på resor till de här olika platserna som jag minns. För när jag tar med till de här platserna som jag minns, då får ni uppleva den energin själva. Och enligt min erfarenhet så blir det ett inre uppvaknande hos människor när de kommer till de här platserna. När jag lärde känna mina tidigare liv upptäckte jag att flera liv återkom under samma tidsperioder. Och det här var då i slutet på 80-talet, början på 90-talet, då mycket hände i mitt liv och jag utforskade väldigt mycket. Jag visste att jag bara kan vara på en plats åt gången. Men genom mitt högre jag som förklarade för mig hur vi lånar själsenergi och vad själen är för att manifestera våra olika livsuppgifter så förstod jag att alla de här liven var inte mina. Utan det var erfarenhet jag hade för att jag skulle styras i en viss riktning. Och det är den nya tidens andlighet att inse och förstå det här.
Och det är då vi kommer mer till ljus och det är då vi blir icke-polära också. Utan alla de minnena som jag har och som jag berättar för dig hörde till den uppgiften som jag har att hjälpa människor som jag gör idag och att höja vibrationerna inom mig själv då, så att jag ska få en högre stark vibration och se den stjärnfödda inom mig. Vi lånar själsenergi. Och när vi gör det så arbetar vi samtidigt med att förlösa konsekvenser som finns både på ett personligt, kollektivt, galaktiskt och kosmiskt plan. Jorden tillhör det kollektiva medvetandet och Vintergatan det galaktiska. Och sen har vi ett kosmiskt medvetande också. Så det finns väldigt många olika nivåer på det här som jag brukar dela med mig av på den esoteriska utbildningen och på Sannessens. Så se på de minnen du har av andra dimensioner. De minnen som vaknar i meditation, i dagdrömmar, i drömmar och initieringar som du får. För de är fönster till en större verklighet. De är inte du, men du är en del av dem. Och du ska inte känna dig bunden till de här inre bilderna, utan se på egenskaper och kunskap, för det är det du har med dig. Och vet att varje fönster du ser så blir också sikten klarare och fragmenten mindre. Och den röda tråden, din röda tråd, blir därför också starkare. Och för att lära människor det här så har jag skapat olika utbildningar då, som du hittar på min hemsida www.solkarina.se. Så känner du att du vill fördjupa dig i de här olika teknikerna för att expandera din medvetenhet och lära dig att förstå de här drömmarna och visionerna du har, då ska du gå faktiskt en utbildning i den dimensionella kunskapen. Och med det så tänkte jag avsluta den här podden. Jag hoppas att du har fått någonting väckt inom dig, att det finns en större verklighet, att det finns en förmåga att se att vi alla är ett. För det är vi. Konsten är att släppa det, våra värderingar och det vi är beroende av, för att kunna se att vi alla är ett. Och känner du att min podd Solkarina sinnlig kunskap passar dig, att du mår bra av den, att du känner att den expanderar din verklighet och lär dig att förstå mer om dig själv, får du jättegärna swisha till sinnlig kunskap. Och du har ett 123-nummer, mitt företagsnummer då, som står under podden också. Som tack för lite lön åt mig, så att säga. Så får du jättegärna skicka en liten swish. Stor eller liten, allt är välkommet. Och med det så önskar jag dig en fantastisk dag. Glöm inte att du är en andlig varelse som har en fysisk upplevelse på jorden. Du är en andlig varelse med en fysisk upplevelse på jorden. Ta hand om dig. Allt gott. Hej då.